och mindre än 15 centimeter från mig. Och mitt brinnande liv låg molniga Lolita. Efter en lång orörlig vaka rörde sig mina tentakler åter mot henne. Och denna gång vaknade hon inte av den knarrande madrassen. Jag lyckades förflytta min rovlystna tyngd så tätt in till henne att jag kände den bara axelns aura likt ett varmt andetag över kinden. Då satte hon sig upp, gäspade, muttrade med galen brådska något om båtar, drog i lakanet och föll åter ner i sin ymniga, mörka, unga omedvetenhet. Då hon vred sig i detta rika flöde av sömn, nyss kastanjebrunt, för ögonblicket molnblek, slog hon ut med armarna över mitt ansikte. Under en sekund höll jag om henne. Hon lösgjorde sig ur min omfamnings skugga. Inte medvetet, inte våldsamt, inte med någon personlig avsmak, utan med det neutrala klagande mummel med vilket ett barn fordrar sin naturliga vila. Och åter var situationen detsamma. Lolita med sin krumma rygg mot Humpert. Humpert med huvudet stött mot handen och brinnande av åtrå och magsmärtor.